Ja, som sagt var, vi närmar oss resans slut. Och vi har ju suttit still så väldigt länge nu, så det kan ju vara skönt att sträcka på sig. Alla sträcker på sig. Katten hjärta, måste inte vi sköta farkosten? Ja, nej, jag sätter alltid på autopiloten på den här tisdagen. Ja, vi vinkar. Sådär, ja. Och så kan vi ta ner armarna och skaka lite på axlarna. Och stappa lite med fötterna. Där ja, tack så mycket. Är det inte fantastiskt? Allt vi kan göra med vår kropp. Vi kan röra på oss, vi kan se, vi kan höra, vi kan känna och vi kan... Och sjunga! Sjunga! Inte minst! Vi tar och sjunger vår finalsång. Och står upp. Thank you.